buying a bed today for my sister, and now and now my sister, she shall she shall hammer the bed. She doing with that this one, the bed. So yeah, oh that's good sis, that's good. We are assemble the bed. So sis, ligger den nu? Ja. We doing, we are assembling her bed. This is a IKEA bed. So then there you have to det är också bra. Är det? Ja.
Now we shall do a box. Is it a box? Drawer. That's a drawer. So this will do. You know this will do. What? Do we lick it out? Yeah. Oh, so this is the drawer. Yo estaba viendo las sesiones. ¡Ay! So, ¿qué es lo que se hace? ¿Lo stopa first? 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 Now we shall do the drawer. This is from IKEA. What is this? Sen ska vi ha dem. Alltså man får ha en mitt i luften för att man ska ha den här. Kanske senare. Ja, det är så här. Det är så här. Sånt. 49. Ah, ja, den. Du ska skruva in dem. Till den och den där. Så nu skruvar vi den. We're doing our things in Sweden. So when we buy new things, we must do it. We must do it by ourselves. Rocks is rock. We must use a rock. She's growing. Alltså är det inte rak? Nej, det är inte rak. Du kan bara skruva. Alltså det är inte rak. Så.
är de som har så mycket koll. Mm. Och jag ser ute. Ja. Ja. Vänta lite sist, vänta. Ja, det är det. Oh my god! Du tittar inte! Du, du ska vara låg! Så ja. Så, kan du synka den? Så. Har du tagit din och att din som vi kan? Ja, oh, den var fel håll. Var det fel håll? Ja. Ska du ta upp den ner? Nej, den är samma sida. Varför det är det? Den som är den. Så. Jaha. Oj. Då är det inte riktigt. Det ska vara... Det ska vara sån. Nej, vi tar den andra. Så tar vi den andra. Vad är den andra Michel. Ja. Vem är JC? Annelin. Bon. Titta. Oh yeah. Det är lite fel på det ska ju ligga någonting här, trätt. I mellan. Ja, jag har varit där. Vi fick alla grejerna här. För att de här, du vet, den där skulle vara där. Mm. Så därför, den skulle vara så. Den är... Ja, men vi tar så sist. Vi kan ta dem, vi får se vad som händer. Vi kan notera dem först, ja, vi tar dem. Men varför det är olika? Olika, men det måste vara mitt, alltså det ska vara så. Hallå? Det ska vara så, mitt emot, eller? Ja, det ska vara så. Men den är ju... Åh, oh, yeah. Så det är uppe, ja? Ja, men det tar vi dem. Vi går dem tillbaka. Ska vi se vad som händer då? Och sen... Vi har gjort så. Och de här. Och nu ska vi ta den här.
you put inside that one. So the fish is going to in it, huh? They hold itself, see? The lid of themself. For at sin the skin screw by the loser. Yeah. Okay. You sell it. Huh? You sell it. Du gör, du sitter så här va? Och sen vänta, du vet att det skruvar där nere. Ja. Så du ligger dem så. Så. Så du vet den är strikt så för att vi ska låsa den sen. Så. Nej. Du har redan skruvat på det där, du så. Så. Och det är lite rakt. Men slick den tillbaka, alltså samma. Så. Så sen vi ska ha en skrubbmejsel som är raka. Har du skrubbmejsel som är rak? Ja. Så när du ska öppna flaskan på bryden. Öppna flaska och sen stänga flaska så. Säkert. Så. Ja, kom. Så. Har du känt att din låsa? Den är bra. Sen vi ska ha lite skrubb här, en liten skrubb här. Skrubba den sist. Rulla det också. Varför ska jag skrubba här? För att den ska inte ramla dem där, vi ska sitta bak. Men har du såna bak också va? Du menar den? Ja. Sen, du ska nog få den. Den du fick skrubb och maj, vilken är den sista? Det är den runda. Den, nej, det är runda. Här är det. Ska jag skrubba här? Ja. På ingenting? Ja, din, det är den som stoppar. She is growing. She must learn. So that's good. Och sen, ses. Vi ska sitta en stund. Vänta nu. Är det den som ska skruva här då? Ja. Nej, inte skruva om! Nej! Du ska bara skruva om lite till. Ska jag skruva? Nej. No,
ska vi sitta den där vita? Vi kan kanske skriva lite till här så att den är bara lite, lite. Tack. Vilken är... Vi ska visa den. Den där så att man kan inte trampa hur många kilo som helst. Eller? Ja, men... Vänta, är det samma? Ja, det är samma. Vi spelar en liten till. Vi tar den. Kör den. Nej, did
Sista in först then. Dra ut den sista. Så, vi ska bara se vad det ska vi ge. Ja, men vi ska banka sen. Ni har bara. Så det var så. Du sa igen. Ja, för att det, så det är en hull. Så hull det nu. Ja, hämta. Vad är den där hammaren? Hammaren här. Jag ska först dricka lite öl. Ja. Det är inte kallt. Nu är den inte kallt. Så tar vi den, binder vi på
andra hållet så här. Helping my sister building her bed. So much work, but we must do it. That's Sunday. Now we share a movie ska ha. De här. Ska vi... Jag vet att den ska... Men det ska vara... den ska vara... Ja, vänta. Den är sådana ansikten på den. Den som jorden, den ska vara inåt. Vad så sist? Nej. Vad är det som tittar på det? Hur det? Ja, det är det. Och sen ska vi ta skrubb den också. Det är trist. Ja. Och så tar vi den här. Det är det som ska vinna. Har du såna? Skruvmejsel? Nej, du har... Hej! Hej! This one we're doing. We're buying things, you know? Alltså, du ska skruva, men inte... Du måste Yeah.
tror jag var så så den boka sig inte i skylla. Luda. Man får den inte i kan. Man går inte där. Det funkar. Du ska först. Ja, jag sa det är bra. Det är bra. Bara tryck så. Färdig med en låda eller så? Mm. Men det är lite sista. Du måste ju sitta där om det passar också. Mm. Vänta nu. Så, det har vi gjort. Det har vi gjort den. Och sen när vi går och sitter där. So one row is finished. Hey Bonso, hey pretty Bonso. We are doing something here. We a symbol bid. Vad tycker du om du har här så den ska vara så? Det är fint. Så, så kan man ha lite som på benen. Ja, och sen den där. Det blir så svarslå. Så när man tittar på TV, så yeah. Det är ibland sova här som sova där. Ja, men det blir nog bra, sen du måste flytta på oss den här. Så det om man vill. Ja. Men jag tror inte du kommer flytta, du får sova bak och in. Yeah. Singel. Skål! We're gonna finish our one drawer more. Hi. Sonja, du är en thickness lady. Vem som säger? Det är pretty bunso. Så jag vill göra samma sak som förra gången sist. Thursday. This guy. I want
Vi ska fika nu snart. Vi ska fika. We shall have snacks on because we are so tired to drink like this one. Nej, det ska vi ge. Nej, vänta igen. Vänta! Men bankar den igen precis. Ja, så. Ja. Är de igen? Ja, det är bra. Och sen så den här halv. Det är nog också, ja. Åh, det är igen. Ja. Det är mest den. Du går till Kia och frågar om mer att skriva. Ja. Men jag kan fixa den sen kanske. Det är bara du ska vara så. Ibland så tänker jag. Ibland jag tänker att det är någonting som du missar. Jo. Men du vet nog hur man ska göra det, Marina. Istället så tar vi flyttar den på den andra. För att du har hittat det för att vi kan putta in. Ja, och sen så säger jag också. Ja. Ska vi flytta? Men när du ska göra det, du ska kolla lite grann. Den ska jag ta stycken. Ja, och sen stoppar du i stoppar det. Igen där. Ja, och sen så... Och sen du ska skruva lite grann där. Mitten där. Ja, och sen... Nej, du ska först ligga den här. Du vet det. Ja, för det där på det finns. Ja, det är det man ska stänga dem, låsa. Och sen så använder du den. Sen du ska använda den. Vad var den där? Va? Det var så bara. Ja. Det var så vi gjorde. Ja, för att den ska vara här i mitten där. Och sen du ska låsa dem i de här. Du ska skruva med dem. Ja, på den. De är fyra stycken. Är det komplett? Ja, den är fyra. Och sen så den här, det ska vara fyra. Har du men efter de här, vilken är det den? Så skruva. Ja. Och så den där i mitten. Ja. Alltså den fattas ju också. Vad är det som fattas? Den ligger här. Ja, det är det. Det ja, ska precis. Vara fyra också. Och sen du skruvar där. Du sitter den där pinnen.
Bara dra sist. Dra.
Men, aha, då ska jag skriva under min handmed. Ja, jag vill ha många varm. Jag behöver inte ha matan då. Du behöver inte ha matan då. Det stör dig. Det är inte så bra. Thank you.
muskler. I väggen. Ja, ska den flytta eller ska den vara här? Hej, hej, we're still, we're busy, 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 busy. Alltså det är tungt. Oh my god, what is it? Jättetungt att flytta. Oh my god. Ja, massa. Vänta, har du lagt redan så mycket grejer? Massa grejer inne. Jaha, det är en sån vulkan. Ja. Vänta, jag ska ta dem som är längst. Jag ska putta nerifrån och sen du håller det uppe precis. Vänta. Du håller uppe, nej. Hålla inte så mycket, hålla bra. Så, men. Jag rycker det, tror. Nej. Men jag menar, vill du ha den där platsen? Ska du inte ha den längst in den här, eller? Nej. Egentligen det här. Det är fel nu. Ja, man kan ha det i längst in, va? Ja, och det tar inte så mycket plats. Och sen, den där såna mullning, du kan du sitta helt åt istället. Så. Jag ändrar. Men så du håller det uppe, håller du uppe. Håller du uppe, okej? Ja. Vänta. Hula! Hula! Det är bra att den hula upp i vägen där borta. Är det ström någonstans? Nej. Så den hula vägen där. Ja, så var det fint. Ja, den blir mycket bättre här för att den hula är stadigt. Så kan vi flytta upp soffan. Så vi flytta soffan? Mm. Ja, akta dig. Ja.
i mitten och som du sa, du kan ha sådana. Och sen så, om jag just ska ha alltså just ska ha sådana bord som man kan fylla. Så man kan äta här. Och så, ja! När man, ja, sis, man ja. Ska ha som fylla. Ja, man kan fylla ner. Fylla ner. Hallå! Hallå, oh, lilla hjärta, hallå, sis. Jag ska köpa en ny sådan sen. Ha? Likadan som i lån. Okej. Okay. Eller? Ja. Ja. Men jag tror att... Jag skulle ha en sån puff. Så att ja. Benen... Ja, jag tror kan, det blir fluffigt. Mm, mm, mm. Det blir mer stor i... Man ser mer lite större. Mm. Större plats. Alltså, vad är det på målen den gula? Man ser ingenting. Det är Gilbert och Boys. Jag måste måla eller köpa någonting. Målning där sen. Jag blir... I'm sweating now. But... I shall drink this one. Så nu ska vi flytta bordet så vi kan flytta soffan lite dit. Så du har med plats. Ja, men det räcker så. Det räcker så. För att man kan titta på TV på sidan och så ska man så ligga lite så. Och sen om man vill ha puff, om jag ska köpa som puff. Så man kan ha benen upp eller... Ja, du kan ju redan båda sitta den här som puff ju. Det blir så mys, man kan sitta där mys. Lita som fuff. Vilken vill ha fuff? No, we are finished. We are finished. Assemble her bed. Oh, har du sådana soffa? Madrass? Ja, oh, we shall have a mattress. Ingen panik om vad han mattress då om han. Mattress. Oh, we shall move the mattress. Oh god. I'm sweating, that's why my hair is up. It's not easy to think. For better. So you want the same clothes, so you have them. Don't realize how much I love you. Ska vi inte lyfta här allihopa nu? So we're moving the mattress. This is mattress. Oh, the bus are precis. Wow. Yeah, det fits så well. Ska du inte ha den också med eller? Nej, den är ju inte min. Tycker du det är samma grej? Det är inte när han ska ha den. Ja, det är nog besök eller någon. Gilbert har den i sitt rum. Lägg den ner under sängen. Oh, I must rest. I'm sweating, you know, sweetie, you must rest. So much to do. That's that is the curtains. Huh? I put her curtains. Two, this is her curtains. I screw all that. I drill the wall. Some of it. But no, it's still working. They don't fall down. Vi tror att vi sitter här. Det är så fint att sitta. Titta där. Aha. Med din sing. Kom hit, sitta.
bara den andra bror titta. Ja, det blir fint. Så att jag har lite fin goda där och så ser ut som på fel. Ja. Ja, man kan göra bra. Det passar ju också den här matan för att det är svart och sen du har grå. Alltså du har inte köpt den där bullaret i den där biten. Du har inte bonit va? Alltså jag köpte bara de bullarna. Jag köpte dem men jag skulle ha en guldapp men jag hittade inte det. Det ska inte vara här och gym. Vi köpte så, fyra stycken. Men, ja, det jag hittade inte, du sa silver. Du har det är ju sådana silver, men du hittar inte det. Sådana typ. Ja. Mm. Ibland säljer jag dem. Det är inte riktigt jämnt, du har inte lagt jämnt. Alltså jag har lagt lite så här. Men det blir ändå bra. Den håller sig, the curtains holder, working. So she have cozy home. She have cozy apartment. That's good. Så ska du inte göra din, gör nu dina saker. This is her apartment. Men ska vi ha this is her. But your We shall meet Gilbert. Gilbert is here. Hi Gilbert. Ah, you ska också ha kaffe. Kan jag också få? Ja. Be live. Say hi Gilbert. Hi. Hi, we shall brew coffee. Broad coffee. We shall drink broad coffee. Because the work is finished. We are finished. Hi, ladies. Hey. Oh, she have so much to. Oh, look at her bed. It's really nice now. Somehow you went. Ay, mayo gihapon. Kaya mayo gihapon, ladies. Sa kumusta daw ino ni Daddy si. Sa. Isa kumusta? Ayo man, kumusta des? Kumusta Daddy si? We're fine. We are only sweating. Look at us, we're so strong. This is a balcony. My sister apartment's balcony. Hi Beth, hi. This is her balcony with flowers. Pilargon? Where's the pilargon? There. And the view outside in her balcony here. Jesus, Mary, God. Na, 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 na. Somehow you will. This is a hall. Är det såna rent där i sovrummet? Nej, det är inte riktigt. We have a... Ja, men ja. Du kan också. Ja, this is her... What's that? Sovrum. No, this is her... Toilet, CR. My sister CR here. CR. And here is the kitchen. Here's the kitchen, my sister's kitchen in her apartment. This one she just bought in IKEA. The chair. Oh, this is not cheap chair. That's expensive. And in the kitchen she has so many plants. This is like a jungle. Look at her. So many plants she have. She have green fingers. Green fingers. And here is her kitchen. We have so much things here because we just eat. Kitchen. Here. And her son is brew
bread coffee, he doing bread coffee. And now I'm going to the Gilbert for your kumain. Okay. Ah, this is a bee drum. Where's it? Bee drum. And oh, nice curtains you have. It's my sister's aunt is here. So it's cozy place. And now she make it more cozy, so she will feel like home in this place, this new place, because she feel happy now. She more calm, relaxed, and enjoy the time. Okay, this is my last one. Bye-bye to everybody. Bye-bye. Sis, do mo sis, bye-bye to you. Bye-bye. Bye-bye. Yeah, bye-bye. Yeah. Bye-bye.